Hej och hjärtligt välkommen till Teknikveckan. Vi har fått ett paket till kontoret. Det här är Marshalls True Wireless hörlurar. Alltså magi! Varför tog det så lång tid? Marshall, jag gillar verkligen deras hörlurar. Och de har inte haft några True Wireless hörlurar. Men de slog på stort och bjöd in Iggy Pop och lanserade de här. Vi ska ta och kolla vad det här faktiskt är, om de är värda priset. Priset är ju rätt saftigt. 1995 kronor vill de ha för dem. Så Mode 2 är de värda 1995 kronor och är den här ikoniska loggan även med på dem. Det ser ju onekligen ut så om vi tittar på paketen. Men låt oss öppna upp den här. Snyggt! Här har vi alltså satt hårt här också. Okej, vi har ett litet case alltså. Riktigt litet case. Och i den här USB-A till USB-C. Då misstänker jag att den där har USB-C. Och nej, men titta. Jag vet inte om det syns här på insidan, men vi har XL, Large, Medium och Small. Så det var väl ungefär det som fick plats i det där paketet. Det här var ju en riktigt liten söt sak. Och den har det här klassiska Marshall-materialet, eller vad vi ska kalla det. Ja, får vi nog dra av den. Där har vi USB-C och den är räfflad här på sidan. Det känns riktigt gött. Alltså, gud, så snyggt designat. Här är liksom ingraverat established 1962. Vi har den här guldiga lilla knoppen som vi är vana vid att se på deras andra produkter. Där vi antagligen trycker på den för att synka. Och det här lilla M-et ingraverat, eller vad vi ska säga, i någon vit plast på de här. Och det känns och så guldiga. Det kan ju inte bli mycket snyggare än så här, tror jag. Det här var riktigt snyggt. Och så står det Marshall på insidan och vänster och höger på dem. Jag tror inte ens att det går att se. USB-C, trådlös laddning ska de också ha. En liten lysdiod här under som lyser grönt när de är laddade. Här kan vi också se vitt eller blått. Och det är ju för att synka dem. Och 5 timmar ska det vara på de här. Alltså en laddning på hörlurarna och sen så är det 20 i caset. Det vill säga totalt 25 timmars batteritid på de här. Det i sig är bra för att vara ett så här litet case. Wow! För att få igång dem så misstänker jag att vi använder oss av Marshalls egna app. När vi öppnar den här så dyker de upp direkt i Marshall-appen. Mode 2. Anslut. Ansluter. Vi aktiverar alla funktioner för din Marshall-enhet för att ansluta. Ja, Bluetooth-parkopplingsförfrågan. Ja, det vill vi. Det går ju att ansluta dem direkt in i Bluetooth-inställningarna också om man inte är så intresserad av att använda deras app. Men appen, den är ju faktiskt ganska god. För dels så kan man ställa in det här EQ i det. Och det är ju riktigt grymt. Och sen tror jag man kan bestämma vad som händer när man trycker på dem. För de har någonting mitt emellan det här, alltså knapp och touch.
Ja, men jag var nog en medium-kille. För de här satt perfekt direkt. Wow, de sitter ju... Man trycker. Det är liksom som en liten... Behöver inte trycka hårt, men det är en liten sån... Man får inte toucha, men trycka till. Lite grann. Bara pytt. Hörlurarna i sig är start-stopp. Och sen så, här har vi då transparent. Den är rätt skön för när man är ute och cyklar eller sådär, eller ute på stan överhuvudtaget, så ska man ju inte gå runt med sådana här in-ear-hörlurar som blockar ut någonting, utan du vill ju gärna höra det som händer. I appen så kan vi då under inställningar välja transparency-läget, och då kan vi öka upp det, hur mycket vi vill ha det. Vi kan ta fram EQ:n, och equalizern går ju då att ställa in 3 olika lägen, och Marshall har ju då 3 olika lägen på EQ:n som man kan ställa in i appen. Det ena är Marshall-läget, och sen så har du 2 valfria, och då kan du välja bland deras kategorier vad det är du mest lyssnar på. Om det är då hiphop eller rock eller vad det nu är, så kan man få det specifikt på de här modesen. Här kan man då ställa in anpassad, så väljer man rock eller man väljer pop. Och sen så går det ju givetvis att göra sin helt egna anpassade EQ om man vill hålla på och pilla på det. Det här gillar vi. USB-C-sladd, 4 olika pluggar. Och det här är ju de helt vanliga pluggarna. Det är ju inget speciellt med de här, utan det är de klassiska. Så då återstår ju bara för mig att ta de här. Ge mig ut på stan och testa hur bra de faktiskt är. Så hur låter egentligen de här små hörlurarna? För det är ju ändå ljudet som vi är intresserade av än hur intressant det är med alla andra design och transparency-effekter. Jo, ljudet är faktiskt riktigt, riktigt bra. Det är svårt att säga typ så den är bastung eller diskanten är så här eller så. För att det går ju faktiskt i appen att redigera med EQ:n. Så att det går ju faktiskt att bara ändra om man lyssnar på pop. Att ändra till någonting som passar för pop. Ganska väldigt enkelt. Så på det sättet så blir det svårt att säga. Det som är genomgående tycker jag är att basen är riktigt, riktigt bra. Det brukar den ju vara i sådana här små in-ear-hörlurar, för att de har ju fri väg rakt in i huvudet eller örat, vad vi ska säga. Diskanten, mycket tydligt, så jag gillar att lyssna på podcast i dem. Och mellanregistret är faktiskt väldigt bra. Jag brukar använda samma spellista när jag recenserar alla hörlurar, och jag tycker att om jag får gå in och redigera EQ:n efter musikstil, alltså låten, så klarar den alla låtar väldigt bra. Gör jag inte det, då blir det ju vissa som tappar eller blir väldigt bastunga. Så är man väldigt mycket av hiphop, jag ställer in hiphop och sen så låter du det vara i appen. Växlar du väldigt mycket mellan olika stilar, antingen så låter den vara på standard och så då klarar den sig hyfsat på alla register.
Eller så får du in och faktiskt ändra för varje låt. Om det är olika musikstilar. Är det hiphop alltihopa så bara ställer du in hiphop och så klarar den sig väldigt, väldigt bra där. Att ha dem en längre tid i örat, jag tycker inte det är några bekymmer. Jag har inte upplevt att det skulle kännas obehagligt eller bli ömt eller något sånt där, vilket jag annars brukar vara lite känslig för. De här har jag kunnat gå med i flera timmar utan att det faktiskt påverkar mig nämnvärt. Så tillbaks in. Var över förväntan. Jag gillar inte in-ear-lurar allt för mycket. Jag tycker sådana här som bara hänger lite lätt är rätt sköna för att få in ljudet och sådär. Transparentläget på de här, top notch. Marshall har ju gått ut och sagt att det här är inte ett par rebrandade lurar. Utan här har man byggt allting själv från bottom up. Och det är ju jäkligt coolt och det tycker jag faktiskt hörs att man har gjort någonting på egen hand. Samtidigt i den här lilla förpackningen med fortfarande det här ikoniska Marshall. Det som jag hade fel om var ju att det går inte att ändra EQ:n på luren utan du måste gå in i appen för att göra det. Det du kan göra är att svara på samtal. Du kan växla mellan transparent läge och inget läge eller vad vi ska kalla det när de här plopparna faktiskt stänger ute ljudet och det gör de rätt bra. Det är ju inte ANC men de stänger ute ljudet ganska bra. Det som också hamnar på minussidan utöver att man inte kan ändra EQ:n direkt på dem, kanske kommer en mjukvaruuppdatering. Det var ju att ta ut de här. Det gick inte riktigt utan att man på olika sätt kom åt de här, inte touchknapparna utan det är ändå att man behöver ha viss kraft. Det är liksom mer en squeeze. Den gick inte att inte komma åt när man plockade in eller ut hörlurarna. Så ja, det är inte ett bekymmer. Det var ju bara att tappa på dem en gång till och så slutar den spela då. Men står man där och fipplas och så har man lyssnat på någonting tråkigt innan, då är det lite jobbigt. Volymkontroll, det är ju på telefonen i så fall eller klockan beroende på vad man har synkat dem med. De laddar ju trådlöst. Det är ju riktigt nimt. Det är bara att lägga själva caset på den där trådlösa laddplattan och så kör det igång. Om Marshall bara skulle kunna få tummen ur och göra en egen laddplatta som hade varit snygg till de här så hade jag varit fullständigt nöjd. Det som är plus är ju att de är fruktansvärt snygga. Det lilla M-et här på och bara caset i sig gör ju alltså fruktansvärt snygga. Som ett litet pilla fast med Marshall design. Sen så har vi ju då att de är små. De är riktigt små. Och Marshall har gjort dem bottom up på egen hand. Det gillar vi. Inget rebrandat Kina-skit här. Inte för att skit från Kina är skit för att det är från Kina utan för att det finns en massa skit i Kina. Inte för att det är från Kina. Så är den ju lite mer robust än ett par glansiga case som vi tidigare har testat. De glider ju lätt ur handen, det gör inte det här. Men det är också lite svårare att få ner i fickan för att det liksom tar emot när man ska ha ner det. Så vill du höra mer sådana här recensioner? Ge oss en tumme upp, prenumerera på kanalen. Det var allt för mig. Tack och hej!